Vår nästa gäst är en av Sveriges största bloggare och influencer. Hundratusentals följer hennes glamorösa liv i sociala medier. Hon är en frånskild tvåbarnsmamma som driver 4 bolag. Och för att få ihop allt det här så har hon en hel stab med bland annat kock, stylist och au pair. Nyligen så blev hon utsedd till näringslivets mäktigaste affärskvinna av tidningen Veckans Affärer. Dessutom ska hennes liv nu bli en reality-show. Varmt välkommen, Isabella Löwengrip. Tack. Alltså, det är så imponerande det här priset som du har tagit. Ja, det var stort. Nu har jag varit entreprenör i 11 år och varit bloggare sedan jag var 14 år gammal. Och att få gå från att vara den här blondinbella till att faktiskt få stå på scen och få ta emot ett pris att vara näringslivets mäktigaste kvinna. Med den bakgrunden så kände jag att nu kanske jag kan visa andra kvinnor som är född 90 och ännu tidigare att man kan bygga sin business tack vare sociala medier och göra den stor. Och det har ju du verkligen gjort. Och det har ju gått så otroligt många år nu också. Mm. Och fortfarande, det bara går upp för. Och nu har du satt upp ett nytt mål, Isabella. 1 miljard på 5 år. Ja. Det låter nästan så här. Jag var tvungen att dubbelkolla den här siffran. För det är ju enormt mycket pengar. Dina bolag omsätter ungefär 100 miljoner nu. Mm. Men det här tänker du förändra över åren? Ja, nej men det är ju... Att bygga bolag är någonting som är kul att få sätta. Att vara kvinna och ha omsätta över 100 miljoner på eget kapital. Alltså pengar som man har byggt krona för krona själv. Det är ganska unikt runt om i världen. Så förhoppningsvis så kan det inspirera fler kvinnor att lyckas. Och de här miljardmålen, det är någonting som får mig att liksom studsa upp ur sängen på morgonen. För att det är lite kul. Men det viktigaste är inte att sälja skönhetsprodukter eller liksom skor, utan det är ju vad kan man göra med den här makten när man blir så global. Mm. Och det är framförallt att få sprida vår svenska jämställdhet, att man kan vara frånskild med 2 barn och ändå göra den här karriären. Det är det som jag brinner för när jag kommer till alla de här fantastiska länderna och får prata om att det är här som det här är möjligt. Så du menar det är inte liksom själva omsättningen egentligen, utan det är plattformen som, ja, som lockar mer än pengarna? För mitt mål är att få vara en Forbes liksom topp 10 kvinnor i världen. Och sitter man på den positionen, då kan man sprida liksom sina åsikter och verkligen inspirera andra kvinnor till att tycka om sig själva och ta för sig. Och, i Sverige har vi det ganska bra, men vi har träffat kvinnor som liksom, på alla delar av världen och då är det inte så. För du drivs ju av det där, Isabella, eller hur? Med matriarkat och att kvinnorna tar för sig mycket mer. Och det är inte omöjligt att världen kommer styras av oss i en snar framtid. Nej, jag är inte dugg orolig över det. Snarare är jag orolig för att alla män ska hänga med i framtiden. Men absolut, det har inte varit möjligt för kvinnor under våra tidigare årtionden att försörja sig själva, stå på egna ben och kunna snurra ett helt hushåll med barn själv. Och det har gjort att man mycket av trygghet har sökt sig till att man har stannat i relationer för att man inte har råd att betala hyran själv. Och det man börjar se idag i världen är absolut en trend att man vill ha kärnfamilj tidigare. Men vi ser också en trend av att kvinnor för första gången har möjlighet att försörja ett helt hushåll på egna ben. Mm. Och det gör ju du verkligen. Du är frånskild men bor kvar i huset. Köpte ut din exman. Ja. Och har ny pojkvän men släpper inte in honom i huset. För där han får komma lite ibland. Vissa kvällar och nätter sådär. Men du har varit väldigt tydlig med att du tänker inte leva ihop med någon man igen. Nej, men så är det. Jag lever ett ganska kontroversiellt liv. Istället för att ha en man så har jag hjälp av 2 kvinnor som får mitt hem och mitt liv att fungera. Allt ifrån all markservice till all handling, laga mat, hjälpa till med barnen. Så vi är ett litet, inte ett kollektiv, men vi är 3 personer som samsas där hemma som får min vardag att funka. Men hur är det då, att alltid ha folk runt omkring dig? Jag förstår att det måste vara jätteskönt att kunna liksom outsourca det som man tycker inte ger en energi. Mm. Precis som jag vet att din filosofi är. Men det här med också, jag kan känna ett jättebehov av att det bara liksom är tyst och barnen förstås då. Men att vara ensam, känner inte du så? Då har du folk kring dig jämt. Jag trivs då mycket med människor runt omkring, tror jag. Och sen i mitt fall så har det varit lite grann av ett säkerhetsperspektiv också. Att jag tycker om att det finns en trygghet med andra människor. Men jag tycker att upplägget fungerar bra. Att ha den här stöttningen runt omkring mig. Och,
Men det är ganska unikt, och jag kan tänka att mina grannar ibland ute på Lidingö måste tycka, vad är det här? Det är ingen man, men vi är ett litet gäng där vi hjälper till med barn och får allting att funka och sådär. Men det är mitt sätt, och jag har valt att leva så. Det innebär en enorm frihet att jag har möjlighet att liksom göra vad jag vill, men att man har ett system som får folk att få det att funka. Och målet är ju att jag ska få tid med barnen. För ibland kan man tro att outsourcing innebär att man också outsourcar bort sina barn. Men det handlar ju om att ta bort allting. Allt ifrån att stå i tvättstugan till att laga mat till att göra grejer för att jag ska kunna sitta med barnen och lägga pussel istället. Eller sätta mig och åka iväg och jobba. Mm. Så att det är egentligen bara fokus på barn och bolag och ta bort allting som är runt omkring. Vad tror du kommer känna och tycka om det här sättet att leva om 10 år när du tittar tillbaka på den här perioden? Jag kommer tycka att jag är modig. Just för att man får mycket kritik för att outsourca bort saker. Och tittar man framåt till 10 år, jag har väldigt svårt att tro att om 10 år framöver så står vi ännu mer i köket eller står ännu längre i tvättstugan och städer. Jag tror att vår teknik kommer att göra att vi kan göra mindre av det vi inte tycker om. Och jag har väl valt att snabba på den här processen lite grann. Och även att stanna i relationer som man inte kanske vill vara i, men att man måste. Jag stannade väl i min relation för att jag behövde det emotionella stödet, inte det ekonomiska. Men idag så är jag så pass stark i mig själv att jag vill gärna leva själv och få välja när jag vill vara med någon annan, men ha min bas på egen hand. Mm. Lyssnade på Värvet från 2011, då hyllade du kärnfamiljen där, Isabella. Det var ju liksom ditt största mål. Det har hänt en del sedan dess. Vad tänker du själv kring det, att man ändras på de här åren på det sättet? Jag ändras jämt, så det är ju också stolt över att man gör det. Men där och då så var det just det emotionella stödet, att det har kommit från någonting som har varit ganska skakigt och oroligt under min barndom. Att få hitta någon som fanns där för mig hela tiden. Men det är viktigt att hitta sin bästa vän och sitt bästa stöd i sig själv och inte i en partner. Och när jag gjorde det så inser jag att men nu kan jag ju leva själv här. Men jag tror ju att det som gör oss allra lyckligast i livet är ju relationer. Och jag vill aldrig bli den här karriärskvinnan som sitter och är ensam med massa pengar. Det skulle... Jag tänkte precis fråga, man brukar säga att ensam är stark. Stark är du verkligen, men känner du dig ensam ibland? Jag har känt mig ensam enormt mycket. Och jag går just nu i terapi för det och lär mig mer kring relationer. Och det har också varit därför det har varit viktigt för mig att ta bort mycket av det som tar tid i livet för att kunna ägna mig åt det jag mår bra av. Och det är relationer. Och det är relationer, vänner, liksom min kille, men också på jobbet. Att ha mer tid till relationer. Och det har man oftast när man bygger upp sin karriär, så oftast det som man trycker bort. Jag har inte tid för min exman eller för mina bästa vänner, för nu ska jag bara jobba och sen hinna med barnen någonstans. Och jag vill inte leva så. Jag vill att relationer ska få vara det viktigaste i mitt liv. Med barn och vänner, det som ger mig glädje. Och mitt jobb. Inte tvärtom. Så det är en enorm... Och nu när jag lägger så mycket tid på relationer, på mina... Då blir det så här, vad ska jag göra av all tid? För nu har jag outsourcat så mycket, så nu har man möjlighet att sitta ner i lugn och lära känna sig själv. Och det är häftigt, men det är också lite jobbigt, för då möter man sig själv där ensam ibland. Vad är det som är jobbigt med det? Vad var det senaste du upptäckte som du kände så här, oj, här är jag verkligen? Det jag upptäckte var just hur ensam man har varit. När man har prioriterat sin karriär och sprungit på i maraton i 10 år. Och det var därför jag också kände nu som 27-åring, fortfarande ungt, men att jag behöver göra om min prioritering i livet. Att ska jag vara lycklig om 40 år, kanske med en karriär som har gått ännu liksom mer spikrakt upp, så behöver jag ha relationer runt omkring mig. Och då behöver jag göra tid för dem. Hur väljer du dem då? Det är en bra fråga. Det är lite svårt med att hitta människor när man är offentlig, när man har ett liv som kanske lockar till sig människor. Men jag har ett litet gäng idag som jag känner som finns där för mig när det har gått dåligt. Och det har varit ett tufft år. Att gå igenom en skilsmässa har varit... det var som att behöva köra över tåg ibland. Och då har man märkt vilka som har varit där och oavsett om det går bra eller dåligt. Men det är en... Jag tror man måste lära känna sig själv mycket mer och se vilken typ av människor behöver jag i min omgivning. Jag har trott att jag behöver fler duktiga entreprenörer och drivna som bara heja, heja. Men det är det sista jag behöver. Utan jag behöver de här som har lite rak eller ryggrad, som vågar säga ifrån. Att Isabella, vet du vad, nu har inte du svarat mig på en vecka här. Nu får du faktiskt ställa upp. Och det kan vara svårt ibland att våga säga det. Framförallt till en sån person som är så stark som du är. Ja, verkligen.
Men de relationerna blir också viktiga. Mm. Och det är häftigt. Så jag, nu när jag har fått mera tid tack vare outsourcingen så har jag fått djupare relationer. Och det har gjort mycket med min personlighet. Jag lever mycket mer idag. Och leva är bra. Isabella, jättespännande att få sitta och prata med dig. Tycker du är helt fantastisk. Och jag hoppas att du når det här målet. Ja. Ja. Dels ekonomiska, men framförallt att få inspirera andra kvinnor och ge dem lite styrka. Stort tack. Tack.